day. From a loser to a millionaire, empty pockets will be golden rare. It's your time to disappear. Your boss could not believe it when you told you were leaving. Honolulu, here we come. Let's have some sun right now. Go on and let yourself go wild. Go on and let yourself go wild. All these years needed to buy force. He was tired of feeling popping the floors. Always driving his car, giving that finger at you. Ooh. His famous last words were jumping the car when he went to the prettiest girl in the bar. Driving his car, gonna crash into you. Ooh. It took 1 million to make you hot, 1 million to get you up. All these years he did to buy force. He was tired of cleaning, mopping the floors. Now he's driving his car, giving that finger at you. Ooh. His famous last words were jumping the car when he went to the prettiest girl in the bar. Driving his car, gonna crash into. Kinetics solist Sauli sa i en intervju för V2.fi här för en tid sedan att han inte är hemskt nöjd med den här politiken som musikcheferna på radiokanalerna styr. Och vad är bättre än att vi har ju en musikchef på en radiokanal som jobbar i rummet bredvid oss. Johan Lindros, Radio Extrems och för tillfället Yle X musikchef också. Nyt meillä on tässä tällainen kultainen mahdollisuus, keskustelun avaaja. Sano kaksi asiaa, jotka musiikkipäälliköt vois tehdä, jotta teidän kaltaisilla bändeillä olisi vähän helpompaa lyödä läpi. Hyvä mittari ehkä tavallaan se, mun mielestä sellainen, että katsoo mitä sillä bändillä on meneillään, miten se on otettu vastaan, minkälainen historia. Sillä on tietysti uudetkin bändit tarvii tukea, koska eihän sitä historiaa synny, jos ei pääse esille. Että se tavallaan jokainen saisi mahdollisuuden. Så att man borde då i princip göra mer kanske lite bakgrundsresearch, att vem har lyssnat på vad, hur mycket har de här fått spelningar på andra ställen på radiokanaler och se vad de helt enkelt har på gång. Okej, så oli eka. Toka. Että meilläkin on ollut sellaisia tilanteita, että kaupalliset kanavat on sanoneet, että ne soittaisi meitä erittäin mielellään ja pitävät meidän musiikista, mutta he eivät niin kuin ole sellainen kanava, joka lanseeraa uutta musiikkia, vaan se pitää ensin jonkun muun kanavan tuoda esille. Ja sitten jos ei tavallaan ole radiosoittoa, niin ei saa keikkoja, keikkapoikat haluaa radiosoittoa ja sitten tai ison levyyhtiön taakse, mutta sitten levyyhtiötkään niin ei ota sellaista bändiä, jolla ei ole sitä radiosoittoa. Radiolla on niin kuin avaimet aika monen bändin niin kuin suhteen niin käsissään. Det finns kanaler som har specialiserat sig på så liksom jättehårt på en viss sorts musik. Och då tycker Sauli att man bland annat skulle kunna till exempel när de motiverar det med att ja, men vi spelar inte nu musik före det har slagit stort någon annanstans. Så att man skulle våga ta in lite så här nytt mera och se hur det fungerar. Har du svar på det här, Johan? Ja, om jag förstår den här första saken rätt, det här med att kolla vad andra gör och så där, så det är ju en stor del av mitt dagliga jobb att kolla att vad går framåt för vilken artist. Jag kollar jättenoggrant på vad andra kanaler spelar och vad som blir får hitta på YouTube och vad som blir stora fenomen och sånt. Och det är jätteviktigt. För vi väljer ju inte våra låtar för banden, utan vi gör det ju för publiken. Det vill säga, vi vill att så många som helst ska lyssna på vår kanal och då måste vi ju tänka på vad vill publiken ha. Så jag tror att egentligen Finlands marknad är så här liten när det kommer till musik. Så om man inte gör en sån musikstil som just nu slår stort här, så är det ju helt bra att fara till USA till exempel. Så jag skulle säga att jag menar, skit i Finland. Sätt målen så högt som möjligt och tänk att ni ska bli störst i hela världen, för då kanske man också når dit. Att radion är ju kanske inte det enda sättet heller att slå igenom. Att jobbar man hårt, gör man bra keikko, skriver bra låtar, och jobba stenhårt för att folk ska hitta en, så då kommer ju också de där signalerna till radion att vi vill höra det här bandet för vi älskar det mer än någonting annat. Eli onko sitten näin, onko se vaan niin, että Suomen markkinat on liian pieniä teille?
Voisi siinä mielessä pitää paikkansa tietysti, että tällä hetkellä tuntuu, että trendi on semmoisessa suomenkielisessä musiikissa, mutta toisaalta sitten radiokanavat hän komppaa sitä soittamalla hyvin paljon suomenkielistä musiikkia. Sitten että tavallaan, jos ajattelen muitakin kanavia, niin tavallaan netissä esimerkiksi kaikki artistit, vanhat ja uudet ja nuoret ja vanhat, on sitten kaikki samalla viivalla, että sieltä on hyvin vaikea niin kuin saada ilman rahaa, sä et saa näkyvyyttä myöskään netissä, että tavallaan radio on ainoa semmoinen niin kuin tavallaan väylä, joka pystyy nostamaan. Men sen igen så hittar ju nu superhittar sina vägar ändå oberoende av radio eller hur mycket man betalar på Facebook för att få sina låt spridda. Om man tar det här Ylvis-exemplet, någon obskyr tv-show i Norge som gör en musikvideo och som har hundratusentals views. Miljoonaa. Ja precis. Olisiko tämä teille tie huumorimusiikki? Miksi pitäisi olla nokkela ja keksiä joku nokkela keino? Miksi se riitä vaan, että tekee hyvää musaa? Tyvärr tror jag att det är lite i dagens värld. Så att tyvärr räcker det inte. Det är jättemycket bra musik som blir ospelat för att det lyckas inte slå igenom i det här otroliga utbudet. Och det är liksom, vad ska man säga till det här? Det är ledsamt, men så är det ju. Alltså kan vi alla vara överens om att det som musikcheferna kan lite skarpa med att göra bättre research så att man vet vad banden håller på med så att det inte bara säger nej det här tycker jag inte om och sen visar det sig att... Ja, det är nog mycket mer än det som jag ska veta. Men man börjar där och sen kan ni börja med att ni är aktiva på Facebook, aktiva på Twitter, aktiva på Instagram och försöka komma ut på de där alternativa kanalerna. Så kanske alla får veta om allt lite mera. Kyllä. Yeah, fred på jorden!